Det här är nyheterna på TV4 Play. En stor spritskatt har bärgats norr om Åland, närmare bestämt i södra Bottenhavet. Och skatten den här gången, den består av konjak och likör värt kanske tiotals miljoner kronor. Ja, det var alltså i maj 1917, mitt under första världskriget, som det svenska ångfartyget SS Kyros åkte mot ryska Sankt Petersburg. En stor del av lasten bestod då av fransk finsprit, möjligen avsedd för kretsen kring Rysslands siste tsar Nikolas den andra. Och vrakletarföretaget Ocean X Team upptäckte vraket som låg på 77 meters djup redan för 20 år sedan. Men av olika skäl så har arbetet med bärgningen av lasten dröjt. Och enligt Peter Lindberg, som är en av ägarna till det svenska vrakletarföretaget Ocean X Team, så är detta en extrem bärgning. Och vi har faktiskt med oss Peter Lindberg. Vad tycker du om ert fynd, Peter? Ja, det är ju spektakulärt naturligtvis. Men det har varit långt och hårt arbete att komma så här långt. Ja, så det är lite delade känslor. Berätta mer. Jo, men i nuläget så vi har ju inte haft möjlighet att kontrollera alla flaskor än. Mycket är bara inkletat i lera och sådär. Vi har skickat iväg några på analys. Vi vet inte egentligen riktigt hur om alla har klarat sig eller inte. Det får de närmsta veckorna framvisa här. Vet ni vad flaskorna innehåller? Ja, det vet vi. Det är ju då konjaken är av ett märke som heter De Hartmann & Company, vilket inte verkar existera idag, för det går inte att hitta någon information direkt. Det andra likören är Benediktin, som är även känd som domlikör, eller här i Sverige kallar vi klosterlikör. Och det är ju en stark spritslikör, så att den verkar ha klarat sig väldigt bra faktiskt. Vet man från när det här är, alltså drycken? Nej, det enda vi kan säga i nuläget är att det är ju då från före 1917. Vi vet att de här flaskorna kom eller fanns i Stockholm i december 1916. Men före det vet vi inte i nuläget när de är ifrån. Och hur lyckades ni med bärgningen? Ja, vi har ju kämpat nu då i många år mot väder och vind och trålnät och nät. Vi har använt oss av mindre robotar och dykare, och situationen på plats är ganska extrem. Det är väldigt dålig sikt och det är mörkt och kallt i 77 meter. Vi har haft ett gäng tillbud som inte har känts bra, va? Vi har klarat oss bra hittills, men vi har kommit så långt nu och att vi förstått att vi måste utföra det här dykarlöst. Det börjar bli för farligt. Så därför har vi anlitat ett annat tredje företag, ska jag säga, som har möjlighet att arbeta med större robotar. Och ni upptäckte ju detta vraket redan för 20 år sedan. Hur kommer det sig att ni väntade så länge med att bärga det? Ja, vi upptäckte det då 1999 och sen av olika anledningar så förväxlades den här positionen med en annan på grund av, ja, på den tiden hade man inte samma möjligheter till GPS och plottring och sådär som man har idag. Och vi har under flera års tid varit och försökt återfinna vraket, fast på fel ställe i stort sett. Sen för ett antal år sedan nu så återfann vi det igen och har de senaste 5 åren arbetat med den här bärgningen. Får man leta vrak hur som helst? Ja, det beror på i vilket land man befinner sig, men man kan väl säga att i stort sett så ja. Sen så finns det ju naturligtvis, det är skillnad på att leta och hitta vrak och sen övergå till att bärga ett vrak eller en last. Då hamnar man i ett annat lagsegment. Mm. Och hur mycket av den här skatten då var i väl förvaring, kan man säga?
Vi vet faktiskt inte än, för vi har inte kunnat undersökt hela lasten än, men vi har hittat flaskor där korkarna är intryckta. Men ja, det verkar som att större delen har klarat sig i varje fall. Hur låg de? Ja, de låg i lådor, 12 flaskor i varje låda, och varje flaska är liksom ligger som i ett halm, eller ett rör av flätad halm. Och vi har ju då försiktigt öppnat upp de här halmrören för att se om vi kunde hitta några etiketter, men det fanns inga etiketter på någon av flaskorna, alltså varken på likören eller på konjaken. Utan vi har kunnat bestämt sorten genom att det varit, trälådan har ju haft ett tryck på sig då, plus att det står på korkarna på konjaksflaskorna Hartmann, ser man genom glaset. Och vad ska ni göra med skatten? Ja, vi har faktiskt inte bestämt något i nuläget. Vi har väl alla dörrar öppna, och tidigare när vi har hittat sånt här, då har vi ju då hängett oss till olika aktioner och sen olika agenter och uppköpare. Så det blir kanske den vägen den här gången. Vi får se. Vem skulle vara intresserad av att köpa det här, tror ni? Ja, det är nog många som kan tänka sig att köpa det här, som är intresserad av vintageviner och sprit och överhuvudtaget. Mm. Vad tror ni det är värt då? Ja, svårt att säga om, men vi tror ju att en realistisk prisbild för konjaken ligger på mellan 50 och 100 000 kronor. Likören kanske någonstans mellan 20 000 och 50 000 kronor per flaska då. Sen har vi ju då fått indikationer från några håll om mycket högre summor, men det tar vi med en nypa salt än så länge. Varför gör ni det? Ja, vi vill inte hoppas för mycket. Nej, och varför hoppas man inte för mycket? Nej, men det är ju att inte bygga upp för stora förväntningar, utan det är ju i och för sig, nu har vi hållit på i 20 år, vi har fått upp flaskorna, så vi har ju liksom lyckats med hela projektet så, men nu tar en helt ny liksom tid vid, va? Och det är ju försäljningen och marknadsföring av det hela. Ja, det är en annan del av projektet. Får ni behålla vinsten? Vi får behålla en del av vinsten, ska jag säga, för att vi är ju då flera företag inblandade i det här nu, och den här sista svängen innebar att det urvattnades med ytterligare 50%. Ja, vi får se vad det blir i slutändan. Mm. Och du var lite inne på det tidigare, men kan du berätta mer om hur man säljer den här typen av fynd? Ja, det kan ju vara direkt till privata samlare och intresserade uppköpare. Och sen kan det också vara via olika internationella auktioner. Och det blir ju då typ New York, London, Hongkong typ i så fall. Mm. Har du själv kunnat smaka på innehållet? Nej, vi har faktiskt inte gjort det den här gången. När vi bärgade champagne för 22 år sedan, då var det flaskor som så att säga redan vid upptagningen sköt korkan, och då hade vi inget annat val än att provsmaka, men den här gången har korkarna suttit kvar, så att vi inväntar analys av dryckerna innan vi vågar oss på någon provsmakning. Dessutom vet vi inte värdet än riktigt, så det kan vara dumt att bara öppna en flaska som är värd betydligt högre summor än vad vi har räknat med. Mm. Är det någonting du tänker behålla, kanske en av vardera flaska? Det vet jag inte om jag har råd med faktiskt. Vi får se. Mm. Och till sist då, hur viktigt är det för er att göra den här typen av fynd? Ja, det är ju naturligtvis en slags dröm att få och kunna arbeta med det här. Men det blir ju liksom ett projekt som pågår under lång tid, och då blir det viktigt att slutföra det projektet. Och det är väl det som är drivkraften i det hela. Du ska ha ett stort tack, Peter Lindberg, som var med oss, alltså en av dykarna som nu har lyckats med en dröm faktiskt.